Jag heter Johan Falk, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en presentation jag håller på TeachMeet den 11 april 2014. Om du har tid över och det ännu inte har varit så, kolla in det på nätet. Det kommer säkert bli skitkul. Så, den här presentationen handlar om kursplanering.se, en sajt som jag har byggt och driver. Ska du få höra lite mer om den. Men jag tänkte inleda med en fråga, eller ett påstående eller så, som man hör lite då och då. Och det är lärare som säger, vore det inte bra om vi kunde ha en sajt där vi kan dela resurser med varandra? Det kan vara mattelärare som kom på, det vore ju jättetrevligt om vi kan dela videor vi har spelat in med varandra. Ibland så är det en hel skola som kommer på att vi borde kunna dela saker vi gör här på skolan med varandra. Och ibland är det till och med så att folk kommer på att man kan dela saker mellan skolor. Och det är jättebra idéer och det testas, man bygger Google-sajter och andra saker för att göra det. Och så gott som allting jag sett hittills har inte gått så bra, tyvärr. Och jag tror att det beror på att vi har helt enkelt inte tid. Det är jättebra, så gott som alla lärare jag träffat på tycker att det är jättebra att dela resurser med varandra. Men väldigt få hinner med det. För att när man har gjort sina grejer och använt det i en klass så skyndar man vidare för man måste förbereda nästa lektion. För sånt är livet. Det var så jag tänkte börja med det, men nu ska vi över till någonting helt annat, nämligen kursplanering.se. Det är en webbplats där man kan sköta kursplaneringar. Kanske inte så oväntat om man tänker på själva namnet. Och då tänker du förstås, vad då sköta kursplaneringar? Hur gör man det då? Jo, typ så här gör man då. Man gör ett kursupplägg, säger de här sakerna vill jag göra i kursen och så här många lektioner tänkte att vi skulle lägga på dem på vardera moment. Som lista. Sen så tar man och säger, de här tiderna har jag att jobba med, de här lektionerna finns det i kursen. Datum, tid och hur långa lektionerna är, så har man liksom någon form av schema där. Och sen häller man ihop de två och då får man en planering på kursplanering.se där det står vad man ska jobba med, vilken lektion. Så här, brrrp, klart. Och det blir alltså en planering som du kan komma åt, som dina elever kan komma åt och så där, som de kan se vad som händer varenda dag. Och det är inte så, vad är bra med det här då? Att använda kursplanering.se jämfört med en massa andra saker man kan göra. En grej är att man kan återanvända planeringen i nästa kurs man håller. Då har man sin planering kvar, man kan uppdatera den ändra om man vill det förstås. Men man häller in den i ett nytt schema så kör man på därifrån. Det finns också ett antal trevliga verktyg. Det här är byggt av en lärare så att jag har märkt lite grann vad som behövs. En av de grejerna, det kanske inte händer dig, men för mig händer det att jag vill lägga mer tid på ett moment än jag tänkte från början. Då behöver jag knuffa min planering. Och då finns det en knapp för att göra det, så man slipper göra massa copy-paste och ändra runt i planeringen. Så att, det är inte så dumt. Så finns det andra saker, när det kommer friluftsdagar och studiedagar och sånt där, så kan man ställa in lektioner. Man kan lägga till nya lektioner för speciella provdagar om man vill det. Man kan ändra lektionssignal, man kan, det man vill kan man fixa med. Varje lektion kan man ändra runt med som man känner för. Man kan också få planeringen i telefonen för den går att exportera till iCal-format och liksom massa sådana grejer. Man vill använda andras planeringar kan man göra också om man tycker att det är perfekt. Så, det är några bra saker. Några dåliga saker med det här är att sajten fortfarande är i vad som kallas för betatestning. Det vill säga den utvecklas fortfarande och det finns en del saker som inte är färdiga ännu. Så att det, vissa saker kan verka fula eller förvirrande eller så. Så det finns en del vassa kanter man skulle kunna göra sig illa på om man går in som lärare och vill göra en planering på kursplanering.se. Och det är synd, men sånt är livet. En annan dålig sak är att det är ett enmansprojekt. Än så länge det är bara jag som bygger och driver kursplanering.se. Och skulle jag bli påkörd av en buss eller någonting annat sorgligt så kommer den sajten förmodligen inte klara sig. Jag vill passa på att tacka Internetfonden för stöd. Jag har fått ett stipendium från dem för att driva sajten vidare och det är ju jätteroligt. Så, det var två dåliga saker. Tänkte säga en bra sak till om kursplanering.se. När man har gjort ett kursupplägg sådär och har olika moment i det så kan man lägga till beskrivningar till varje moment. Så man kan berätta för eleverna att på den här lektionen eller det här momentet så de här sakerna vi ska jobba med. Jag förväntar mig att du kan de här grejerna när momentet är klart och så vidare. Man kan också lägga till resurser. Så om man har gjort ett par videor som man vill att eleverna ska kolla på eller som de har nytta av under det här momentet så kan man länka till dem. Man kan lägga till andras videor. Man kan länka till Google-dokument. Man kan länka till
Wikipedia-sidor, liksom allt man känner för. Man kan ladda upp filer, man har gjort en pdf med ett övningsprov eller man har gjort elevlösningar som vi ska titta på tillsammans eller vad man känner för. Bokhänvisningar, så det man känner för att lägga till som resurser kan man lägga till som resurser på kursplanering.se. Och det är inte så dumt. Och det får mig att tänka på en annan bra sak. Allting man lägger till som resurser i sina planeringar hamnar i en sökbar bank på sajten. Och det är inte så dumt. För nu drygt ett år efter att sajten lanserades så finns det 1243 resurser som man kan söka på. Taggade, uppmärkta med kurser, moment, liksom så här nyckelord som man kan söka på. Och det är inte så dumt alls. Och den växer och växer och växer. Det gör mig glad. Så! Det är kursplanering.se, kort och kärnfullt kanske. Om du tycker att det här är intressant, ta och kontakta mig. Jag heter Johan Falk. Jag har den här mailadressen. Det är som sagt fortfarande betatestningsläge på den här sajten. Så att man måste gå igenom mig för att få ett konto. Allting som görs där är öppet. Det är gratis, det är fritt. Allt material man lägger upp går under Creative Commons om man inte skriver någonting annat väldigt tydligt. Meningen med sajten är att vi lärare ska ha ett enkelt och bra sätt att dela saker med varandra. Det är det som är grejen. Inte liksom tjäna pengar eller sådana saker. Det är inte riktigt därför jag blir lärare. Så, tack för att du lyssnade. Hoppas vi ses i en annan video någon gång. Ha det bra. Hej då.